Hej, välkomna till, jag har fått vårt vidare gaming till en lite blogg eller någonting. Har vi slutat. Jobbigt, sluta 16:30 och sen vart och handlat med på Coop. Tänkte blogga lite. Man kan sitta ute nu. Det är skönt. Det gick att locka hallon. Men det är ingen så smoktesvir, det är bara lite socialt, prata lite och visa om ingen. Det är bra höll jag på mig. De är riktigt nice. Bra ljud, Beat, inte vad de heter. Riktigt bra ljud. Jag gillar med sladd och Bluetooth, så jävla bra. Inte hörlurar musik, men ja, så är det. Snart dags för inspelningen. Med Boråsänget. Får vi se vad vi hittar på för något. Ja. Nej. Hoppas. Ni vill få mer nya permanenter. Kan jag få. Kan vi säga 80 permanenter. 80 permanenter innan juni. På andra kanalen 80 stycken permanenter innan juni. Ska jag göra mig glad. Kan den andra videon få Skulle jag göra mig glad med 20 tum upp. Den andra videon. Och sen 80 permanenter innan juni. Då visar jag att det händer något. Jag har bara 67. Det händer inte så mycket. Ja. Nej, det blir bara en liten lite pratvideo vlogg. Nu eller vad det har handlat. Det ser du. Ja. Men ja, vad ska jag säga? Där är Jerusalem, eller vad fan heter Jerusalem. Vi funderar på att göra det på Blåsänget. Se om det går. Kan vi klara dammsvaren? Jag vet inte än när vi ska göra dem. Men och denna. Det är kanske denna video kommer upp senare ikväll.
senare idag eller imorgon. Idag eller imorgon kommer alla. Men har du utsikt på min kanal? Som sagt, 20 tum upp på denna videon ska jag göra mig glad. Ja, 80 permanenter skulle jag göra mig ännu mer glad om jag får innan juni. Då har ni hela april, eller nästan hela april, maj på er. Ska jag göra mig glad. Då får man motivation att fortsätta. Men glöm inte att gilla, prenumerera, dela, klippa vidare. Ja, ring klockan. Kan få en notis. Så får det ha gått. Har fått vara en bra dag själv. Så var rädd om er där ute. Så hörs vi och syns i nästa video. Hello!